Nu så har jag hittat en ny kontakt som jag har börjat skriva med och sätta med. Som vi delar samma intressen. Så det verkar bra. Vi får se vad som händer. Men jag är taggad. Så här enkelt ser det ut i appen. Man kan hitta nya kontakter, kolla vilka man har som kontakter, skapa en profil, berätta om sig själv och lägga upp bilder om sig själv och sådär. Och sen chatta med dem som man har kontakt med. Nej. Nej. I've talked to many people who've been telling me that they basically stopped using other social media because they feel so unsafe because of things that have happened to them or to people that they know. Du kan, ja precis. Och så.